Det är ju helt omöjligt att prata om föreningen utan att nämna våra supporters. De betyder ju egentligen allting. Och i både med- och motgång. Nej, men min bakgrund är väl mycket innebandy i grund och botten. Jag känner ju till sporten väl och har spelat i föreningen sedan den startade egentligen. Vi växte faktiskt upp i Mörbylånga på södra Öland. Och sen så blev det ju så att vi flyttade till Färjestaden då. Och det var ju egentligen tack vare eller på grund av innebandyn kan man säga. Vi är 4 syskon i min familj och det blev alldeles för många turer fram och tillbaka för mamma och pappa i bilen så. Så att till slut så tröttnade de väl på det och då gick flyttlasset till Färjestaden. Så att innebandyn har ju varit det som har präglat vår uppväxt kan man säga. Nej, men om man ska prata för egen del så är det ju helt overkligt egentligen att få jobba varje dag med det man älskar och föreningen som man brinner för ända in i hjärtat så. Och därför så känns ju det som händer uppe i Globen, liksom det berör ju än mer givetvis. Och alltså hur mycket innebandy det pratas efter en sån match. Och, ja, det är det enda jag pratade om i flera månader kändes det som. Och det gör jag gärna. Trots att vi förlorade så var det en sån häftig upplevelse. Närmast i minnet, vi står ju bara några timmar efter kvartsfinal 3 här när herrarna vänder i en helt galen match mot Pixbo. Och vi har släppt in 7 raka mål och Pixbo har vänt 2-6 till 9-6 mitt i tredje perioden. Och jag tror att många är nästan på väg att gå hem, inklusive mig själv. Man känner sig lite nedslagen där. Men på något konstigt sätt så är våra supportrar, de kör på i samma takt och när man tittar i ögonen på många av dem så brinner det. Det finns ett hjärta som är så jäkla slående för föreningen. Och det är ju det som lyfter spelarna igår. Och det är det som förlänger säsongen. För redan på uppvärmningen så ser man ju att det är något speciellt. Det är glöd i ögonen och man känner att idag kan det blixtra till på riktigt. Och det är precis det gör hela vägen egentligen. Även om det är innebandy vi spelar så är det ibland skulle man kunna tro att det är brottning. Och man är beredd att bryta ett ben för att vinna den matchen igår. Och den känslan vill man ta med sig. Man är rätt stolt över sin produkt faktiskt som igår, det tycker jag. Och verkligen liksom valuta för de som kommer hit och lägger en slant för att se matchen. Jag tror att de gärna gör det igen. Om man pratar om organisationen då, ända nerifrån och hela vägen upp så är det ju en rätt så häftig stege kan man säga. Och grundstommen har hela tiden varit från början att här ska det finnas en plats för alla oavsett färdigheter och ambitioner egentligen så. Sen är det klart att på elitnivå så vill man ju vinna matcher och där siktar vi mot SM-guld på både dam och här. Men det startar ju redan som 5-6-åring så finns det lag både på Öland och i Kalmar. Så det finns ju en god återväxt, både flickor och pojkar hela vägen upp till man är senior helt enkelt. Men sen har vi ju även de som inte liksom kan spela på samma sätt och har samma förutsättningar så har vi ju parasport också. Både springande och även rullarna då som vi kallar dem. Som sitter i rullstol och har olika funktionshinder då. Så det känns också i hjärtat väldigt bra att som sagt att det finns en plats för alla. Pratar man i föreningen i stort så är målsättningen som sagt på ungdom att bredda och sen vill man ju få upp så mycket egna lokala talanger som möjligt upp, som får chansen att spela de här stora matcherna framförallt i den här arenan. Arenan har ju förändrat hela vår verksamhet egentligen. Vi har ju gått från en gympasal vidare till en lite större sporthall och nu kan vi faktiskt spela i en arena som är byggd för innebandy. Det är en rätt häftig resa. Ja, vi är ju nästan 130 partners idag. Där OG Clean Fuels är en av dem då givetvis och alla på något sätt gör ju sitt och är ju superviktiga. Jag kom i kontakt med Jack på OG Clean Fuels tidigt och jag kände väl att vi klickade ganska bra där med våra visioner. Båda två pratade ganska tidigt om ungdom och framtiden och att man inser hur viktigt det är så. Så där har vi en väldigt bra match upplever jag. Ungdomarna ska också känna liksom att de har också en första femma som stöttar dem. Vi kallar den för framtidsfemman. Och där är det ju
bolag som syns lite extra kring det och tycker att det är viktigt med hjärtat. Och bland annat OG Clean Fuels har ju också en skylt på Öland och syns ju även här och stöttar ju både ungdom och elitverksamheten. Jag har ju med mig bilderna från Globen faktiskt också. Efter en förlust som är sjukt tung, men man är ändå på något sätt alltså man har upplevt något helt fantastiskt. Och supportrarna som sagt sjunger hela vägen, under hela prisceremonin egentligen. När Falun firar sitt guld så står våra spelare med tårar i ögonen upp mot vår klack.